Det bästa som finns inom golfen tycker jag är att kunna slå sina hjärnslag riktigt bra där du kan känna att bollen, eller du kan höra att bollen bara viner igenom luften. För att kunna få de här grejerna så tycker jag att det finns två saker som är jätteviktiga. Och det är klubbänden på klubban, att den jobbar framåt i nedsving så att du får ditt skaftlut framåt också i träff. Det är också att kunna dilofta bladet, eller i varje fall hålla det square genom träffen. Men till och med att dilofta det, och det gör du med vänsterhanden. Och vad är dilofta? Ja, dilofta är att du minskar loftet nere på bladet. Då kan du få de här riktigt fina hjärnslagena. Du ska få tre nycklar av mig för att kunna få de här sakerna. Den första är att det är en känslodrill. Du tar bara klubban i din bakre arm och egentligen bara svinga med den så här så att du känner att verkligen klubbänden jobbar mot ditt främre ben på det här viset. Du känner att den releasar precis efter att batten har kommit mot det främre benet. En kanondrill att faktiskt ha med ut på banan för att kunna känna hur klubban ska jobba. Den andra drillen är att du sätter upp klubban här och känner att din bakre arm jobbar under ledarmen så här. Sen slår du ut klubban här. Boom! Och då får aldrig bladet komma utanför vänsterarmen så här. För då kommer det ju skopning och då blir ju allt det jag har sagt tvärtom. Då jobbar ju klubbänden bakåt och du får för mycket loft på bladet. Så se till verkligen att du kommer här. Pop! Och verkligen, och jag känner att jag får verkligen hålla i klubban här så att den inte kommer den här vägen. Utan håll den här. Den andra drillen, eller den sista drillen, då slår du en boll. Men då vill jag att du bara går upp ungefär där vänsterarmen blir parallell, eller den främre armen blir parallell med mark. Och här då kan vi känna på den här vänsterhanden, eller på den främre handen, att den är utåtvinklad så att vi inte kommer här. För nu ser ni bladet öppet, så att ni verkligen kan hålla i den och känna att vi håller bladet. Så ni går upp här, håller den, och nu när jag gör den här kan ni också se att nu jobbar ju batten framåt. Klubbänden jobbar mot det främre benet. Så gå upp och pumpa igång den här och sen boom, slå. Och när jag också slagit iväg det där slaget så kan ni känna att jag, eller se att klubban releasar lågt igenom. Så när jag träffar boll så är klubban här borta så att den inte går upp för mycket, för har de gått upp för mycket, ja då har du skopat bollen och då får vi inga bra bollträffar. Men gör de här tre nycklarna så lovar jag dig att du kommer få höra bollen vina genom luften.